Ja, hej och välkomna. Vi har 4 stycken Fantex P300 med oss. Oj då. Ja, här står jag omringad av Fantex P300. Det här är ju en extremt, i alla fall i mitt tycke, prisvärd modell. Det är ett ATX-chassi med härdat glas som just nu ligger på 599 kronor. Och då ingår RGB också. De här är helt i plåt, har plats för 240 mm i fronten, 120 här uppe och 120 här bak. Men vi kommer inte fokusera på specifikationerna, vi kan egentligen bara fastslå att det är ett väldigt prisvärt chassi. Vi vill egentligen bara hjälpa dig en bit på traven om du har svårt att välja mellan de olika färgerna, så får du en bättre uppfattning om hur de ser ut i verkligheten. Så vi kör igång, kör en sida per svepning så att ni får se dem jämsides varandra. Våra 4 färger, om vi börjar från vänster, är svartvit, vitsvart, svartsvart och svartröd. Kan även poängtera att frontarna är i plåt och så är de här fenorna här i plast. De svarta modellerna är ganska matta i färgen, de har samma ytbeläggning allihop, medan den vita har en mycket tjockare lack som ger en mycket klarare yta. Som ni ser så har även den vita samma knappar som de övriga, och det är ju svarta knappar, och så har vi ju RGB då i fronten på dem. För att vara så här billigt chassi så måste jag säga att knapparna känns förvånansvärt skitbra. De känns högkvalitativa och stabila, inga konstigheter där. Plus att vi då har RGB på powerknappen. Och sen får vi dessutom dubbla USB 3.0, mikrofon och hörlur. Och rycker vi loss fronten här i botten så kan vi bara lite snabbt visa vart våra hårddiskvaggar är. Vi har 2 stycken 3,5, bara en sån här typisk med man klämmer på dem. Slidar in dem här i fronten och så gömmer man undan dem på ett snyggt sätt. Vi kan även poängtera att vi har fläktfilter här i fronten, ett här nere och ett längre upp, och de går att plocka loss som sådant för att damma av. Alla 4 modeller har samma härdade glassida, och det är alltså en lite mindre modell som går ända ner till shrouden. Men på grund av att de har olika interiör så ger de väldigt olika intryck. De 2 vita interiörerna som vi har på den svartvita och vitsvarta modellen ger en väldigt klar insyn i själva chassit. Men när man ser den svarta modellen så känns den mycket mörkare, och detta är ju då på grund av att det är så mycket ljus som absorberas inuti den också. Även den röda ger det lite mörkare, lite mer nedtonat intryck. Hoppar vi bak på baksidan så ser vi att de även har lekt lite med PCIe-skydden. På den svarta modellen här så har vi några vita, på den vita har vi några svarta. På den svarta så har vi bara svarta, och på den svartröda har vi några röda. Värt att notera är att samtliga modeller har samma svarta fläkt. Hoppar vi upp på ovansidan så ser vi att vi har samma fläktfilter på alla modeller. Alltså även svart på den vita, trots att den då är vit in under. Chockerande nog så är faktiskt luftfiltret här i botten helt svart det också. Väldigt konstigt. Tar vi en snabb titt på interiören så kan vi börja med själva covern här för nätaggregatet. Här är enda stället där det står Fantex på chassit på utsidan. Vi har även en liten LED här. Och sen så har vi en interiör som egentligen är helt öppen. Det är en ATX. Inga hårddiskvaggar eller någonting här, utan det är bara moderkortet och en potentiell 240 mm radiator här då. Det ingår en 120 för utblås här, men ingen intagsfläkt ingår. Men så har vi även plats för utblås här uppe om man vill ha det. Alla specifikationer på exakta mått hittar ni på produktsidan, så det är ingen idé att rabbla igenom allt det. Men vi kan visa att vi har här, och här har vi för kablar, så vi har för IO och för PCIe. Vi har gott om utrymme för kabeldragning längs hela sidan här för SATA 24 pin. Så har vi även en för 8 pin här uppe. Så har vi ett stort och fint öppet hål här för moderkortet. Och vänder vi på chassit så ser vi att vi har en enkel design här också. Vi har 2 stycken 3,5 tums vaggar som vi visade hur man kom åt förut. Det går även att sätta 2,5 på dem, och så kör vi även en 2,5 här uppe med plats för att köpa till ytterligare en sån här liten bracket. Och så har vi plats för ett ATX-nätagg här nere och väldigt gott om utrymme för kabeldragning här. Det är inte så mycket djup i här, men gott om utrymme på den här delen. Så har vi ju de här stora hålen här som ni ser. Så trots att det här är ett ganska enkelt chassi, framförallt tänkt för spelsystem där man till exempel bara har ett grafikkort, inte massa extra lullull, så har den ändå gott om kabelutrymme för dig som till exempel vill slänga in en 240 mm radiator eller något sånt.
Ja, det var en supersnabb genomgång av Fantex P300. Och jag vidhåller att jag tycker det är ett väldigt prisvärt chassi. Och nu när man har pillat lite extra med dem så tycker jag ändå det är en grej som jag verkligen vill lyfta i den här prisklassen. Dels har vi ju inte så många med temperat glas, men framförallt så är det ofta tunnare gods i dem. Men den här modellen har de verkligen lyckats med styvheten. Om man, det är bara att trycka på alla plåtar så känner man att det känns gediget trots att det är ett väldigt lätt chassi. Men de har verkligen lyckats med styvheten i alla de här detaljerna. Så när man väl får in komponenterna så lyckas man hålla vikten nere men samtidigt ha något rejält att bära runt på. Vilket rent krasst är lite förvånande att de har lyckats med det vid den här prispunkten. Framförallt med tanke på allt annat man får med. Men nu ska jag sluta prata och så ska jag faktiskt sätta mig och börja tävla ut de här chassina. Vi kommer faktiskt ha en tävling med de här så håll utkik efter den. Och är du själv sugen på sådana här chassi så hittar du såklart länkar till det nedan i beskrivningen. Så ses vi i nästa video när du har uppgraderat till ett P300 kanske, vem vet. Jag är Johan på Inet, vi ses då.